Ja, du gamla, du fria, du fjellhöga nord. Ja, nu undrar ni kanske på varför jag pratar svenska. Nej, det är för det vi just kommer från Sverige och nu är det flagghal. Som ni vill se här, nu tar man ner det svenska flagget för nu är man kommit till Norge. Ja, bara tullar, vi är alltså kommit till Norge. Og vi er i vakre Risør. Så jeg vil bare si tusen takk, Gunde Svan, Jan Boklöv, Ingmar Stenmark, Pelle, Astrid Lindgren, ja, til og med kanskje Fredrik Skavlan, og alle de skjønne barna på Emil i Lønneberget, selvfølgelig Knugen, Madde, Victoria, Eva Taub, vi nevner i fleng Bjørnar Selius, Swedish House Mafia og alle de vakre, flotte svenskene. Men kjære venner, nå er det over. Nå kjører vi. Nå kjører vi i Norge. Tjenere. Hei, hei.